Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi spela in en full face av Testa smink som jag köpte i London. Jag har lagt till en sak och det är faktiskt Huda Beautys nya cream blush. För de var jag köpte ganska sent igår kväll innan Sephora stängde. Alltså när jag spelar in den här. Den har precis släppts, jag tänker att jag ska slänga in det i den här videon. Jag hoppas att ni är taggade. Glöm inte bort att ni borde kika på haulen och vloggen ifrån London innan den här videon, eller så gör ni det efter. Men idag ska vi alltså testa smink ifrån Pat McGrath, vi har lite Juvia's Place, vi har lite Revolution, vi har den nya Under Eye Correctern ifrån Charlotte Tilbury, vi har NARS nya foundation, vi har den Splittans Bloysans nya concealern ifrån Benefit, vi har Revolution, Cherry Blossom pudret ifrån Huda Beauty etc. Och jag är så taggad. Om ni undrar varför jag ser lite mer fläckig ut eller lite brunare än vanligt, så har jag inte gjort en dålig brun utan sol, utan ni vet att jag har en pågående solskyddsserie på min Instagram. Så vill ni se lite mer om solskydd så kan ni kika där. Jag kommer sen att sammanfatta dem här på min YouTube-kanal, eller lite senare i vår eller tidig sommar. Men idag är det min favoritsolskydd, men den tintade varianten som jag också köpte faktiskt i London. Men den har jag på ansiktet idag. En full scope, så här kan ni se hur den ser ut om ni har varit sugna på den. Men det är alltså där vi ska börja idag. Och jag tänker att vi direkt hoppar in. Och jag tänker att vi börjar med ögonen, mest för att solskyddet då, jag håller på att spela in den här lilla snutten till Instagram, så solskyddet ska få en liten chans att sjunka in. Och jag börjar nästan alltid med ögonen. Det första som vi ska använda idag är Juvia's Place, deras eye primer. Och ni vet att jag älskar, nu har jag dem inte här för att jag har inte packat upp allting riktigt ifrån London så bra än. Men ni vet att min favorit ögonskuggsbas just nu är Glossgods ögonskuggsbas. Tidigare favoriter har ju varit Revolutions egna i den här varianten och även P. Louise. Men det här är alltså Juvia's Place ögonskuggsbas som också är i den här färgade, ni vet, ja, concealer liknande tuben liksom. Och det här är min vän Angelica Nyqvist absoluta favorit. Och jag tänkte, oh, den här har nog stått en liten stund. Den hade separerat, oj. Undrar hur länge de här har stått på hyllan. På den där lilla superdruggen. Jag ska se här, jag skakar den lite. Det kan vara så att det är en väldigt separerande form. Men gud, det här är nasty alltså. Kommer ut liksom vatten först. Vi ska se här om vi kan. Jag trycker ut lite extra mycket. Så jobbar jag från handen. Det behövde nog bara skakas. Det är inte helt ovanligt. Det kan ha varit så att den har stått en stund. Men det behöver inte vara det heller. Den här är väldigt ljus. Jag valde den ljusaste. Och idag så blir det nog lite galet i och med mitt färgade solskydd. Men det är ingen fara, den här är nästan vit, se. Det är ingen fara, jag ska ju ändå ha ögonskugga över. Så jag lägger på den här, jag ska berätta alldeles strax vad jag tycker. Oh, den här sved gött här på mitt eksem. Det är precis här det är att klappa nu. Som mina eksem är som allra värst och alltid har varit. Det är någon liten, ja, liten hiva där. Och jävla vad den sved på. Gud, jag ser helt galen ut. Jävla vad den sved precis där på. Oh, jag behövde väldigt lite. Jag skulle säga bara vid initialt. Jag tog bara en platt pensel för övrigt från Sigma. Det var inget speciellt. Jag kan säga direkt att den påminner mig mer om P. Louise ögonskuggsbas. Både Revolution men framförallt Glossgods är lite mattare. Och därför tycker jag personligen att den är lite lättare att jobba med. Jag har köpt nya svampar. Och jag ska gå och blöta dem direkt för att jag ska ha vid ögonskuggsbasen här. Men det här är Real Techniques Limited Edition Prism Glow svampar. Och jag vet inte vad det är, det står bara Perfect Blend Trio för Liquid Cream och Powder. Och jag har ingen aning, men jag ska gå och blöta dem. Jag tyckte bara att de var så himla roliga, jag har inte sett dem här i Sverige. Det var också blågula borstar och så. Bara, I'm not sure, jag har inte sett dem i Sverige i alla fall. Men jag ska gå och blöta den här. Okej, så det var tre svampar i det här kittet. Jag trodde att någon av dem skulle vara mer som Real Techniques vanliga svamp. Men alltså den orangea, men det är den inte. Den här är mjukare. Den här är lite velvet men väldigt mjuk. Och den här är jättemjuk och stor. Så jag tror att jag kommer. Jag tar den här stora blåa och jobbar ut den här ögonskuggsbasen lite. Nu fick den nog torka ner lite väl mycket. Men it's fine. Jag jobbar ut den. Jag kan säga direkt, det slutade svida på eksemet, men det känns fortfarande där, alltså lite grann. Och ja, svampen är väldigt mjuk. Ögonskuggsbasen är väldigt lik P. Louise ögonskuggsbas. Alltså tro mig när jag säger att jag tycker att jag har testat typ alla de här
concealer liknande ögonskuggsprimers på marknaden typ. För det är ju min absoluta favorit. Och jag skulle säga att den är väldigt väldigt lik P. Louise. Och det är ju någonting bra, för att jag älskar ju P. Louise. Så det är bara det att jag föredrar Glossgods lite mer. Och det är inte heller så konstigt. När Glossgods tog fram sin, då fick jag komma med åsikter. Alltså jag har inte hjälpt till att ta fram den så, men jag har liksom fått testa den och testat provprodukter och varit såhär, jag tycker den ska vara så här, jag tycker den ska vara så här. Och det är klart att det har blivit min favorit liksom. Men riktigt trevlig ögonskuggsbas. Jag förstår varför Angelica gillar den. Den är väldigt ljus, men jag tror också att det är för att jag är ganska mycket mörkare i ansiktet nu än vad jag brukar vara. För ögonskugga så ville ni helst se den här av dem jag visade i haulen. Och det här är alltså Path McGrath Artistry Palette. Och det här är alltså deras Mothership paletter i Utopian Dream. Och det här är alltså deras senaste ögonskuggspalett. Och I'm excited alltså. Jag älskar Path McGrath formula. Åh, de är så fina. Och det är verkligen ett en sån här riktig lyxgrej, förstår ni? Och jag har någon ludd här. Riktig lyxgrej. Men det är bara så himla fin. Så låt oss gucka på lite. Gud, det är någon ludd här. Jag får panik. Penseln som jag börjar med är Sigma E25 Max. Och ja, alltså den här har namn. Det har den. Men det ligger som utanför den här. Och jag kommer inte behålla, men gud, det är någon ludd här. Jag kommer inte behålla kartongen, så jag skiter i att säga namn. Jag tror inte att jag ska göra något jättemörkt idag, utan jag tänkte att jag skulle ja, vad ska jag göra? Det kanske jag borde tänka på. Jag börjar med att ta den här rosa tonade historien på en stor fluffig pensel. Det här är 711 från Makeup Store. Och sen så börjar jag med den i ytterkant. Och jag håller ungefär lika brett som penseln är bred på mitt. Jag har ett ganska stort ögonlocksområde liksom. Gud, vilken fin färg. Och sen håller jag det i ytterkanten utav ögat. Jag tror att jag ska göra någonting väldigt utblåst, men nästan ingenting på locket, förstår ni? Jag såg, gud, jag kommer ju aldrig ihåg att spara saker, men jag såg någonting, jag vet inte ens om det var på Instagram eller TikTok, så noga jag kommer ihåg det. Hon hade gjort en jätteutblåst historia här ute, men nästan ingenting inåt, utan bara ute, och det tyckte jag var fint. Jag ska låtsas som att jag kommer ihåg mer. Jättefin färg, den är nästan mer, den ser väldigt rosa ut i pärnen, men på mig är den nästan mer orange. Och jag älskar ju varma skuggor. Jag ser till att blända den här direkt. Samma pensel, men nu tar jag den här lite ljusare matta historien här uppe. Och den är också lite kallare. Den kör jag precis uppe på den här, precis över. Runt liksom på utsidan. Gud vad fin. Gud, på mitt öga blir den här nästan mörkare. Spännande hur ögonskuggor kan vara så otroligt olika beroende på vad man har för pigment i huden och vad man har för undertoner och så. Jag kör en Sigma E40, också en sån här stor fluffig, och fluffar hela den här i ytterkanten utan någon som helst produkt på. Okej, det här blir ju tjusigt hörni. Sen tror jag att jag tar de här, alltså Pat McGrath har ju en väldigt unik duochrome-formula. Det är så himla svårt att visa på kamera. Där kanske ni ser skillnaden på dem. De har en sån fantastisk fin shift till sig. Och jag vill ju givetvis använda dem. De här är allra finast med fingret. Alltså de är verkligen det. Men jag har lite svårt, även om jag har väldigt korta naglar nu. Jag kan ju testa i och för sig. Jag tar den här som är lite mer typ lila. Och så kör jag den precis på den här. Oj, oj, precis i kanten av den. Okej, lägg av. I'm like a garden fairy. Jag tror jag är på någon konstig sida av TikTok just nu. Jag har massa konstiga ljud. Garden fairy har varit på mitt. Gud, vad fin! Okej. I love that for us. Sen tar jag bara penseln. Och liksom bländar lite mer det som liksom inte mitt finger kommer åt. Så att det inte blir bara en gunk, men alltså jävla vad fint. Sen tror jag att jag gör, jag har en duochrome till att välja på här uppe. Eller så tar jag den här skimret här borta. Som är ett normalt skimmer, men jag tror att jag köper duochromen lite grann så här bara.
Oj, lite grann var det, ja. Den här, det finns ingenting som heter lite grann med de här. Kolla. De har typ den här, åh! De har typ den här, ni vet, finishen. Som ser ut som glitter, men det är ett skimmer. Alltså, basen är typ transparent. Så att det ser ut som skimmer, liksom. Alltså, bara som en... Jag vet inte hur jag ska förklara. Det har en transparent bas, helt enkelt. Så det är inte som en... om jag kör en av Duochrome sån här och sen så tar jag ett vanligt skimmer på den, då ser ni kanske typ att det är som hål i ögonskuggan med skimret. Och den vanliga skimret är liksom, den har en bas, helt enkelt. Jag vet inte hur jag ska kunna förklara det. Det är mycket mer skimmer också på den här, för det är mer typ glitterkorn. I absolutely love it, alltså. Okej, för de här två Duochromesen. Alltså, om Pat McGrath bara kunde släppa singelskuggor. Jag fattar att de tjänar fett mycket pengar på att sälja paletterna så här. Men det här är en jättefin palett. Jag önskar att de bara kunde sälja Duochromesen i sin hel, alltså sin egenhet. Men det här är så jädrans fint. Och jag smäller av, helt enkelt. Jag dör. Jag avlider här och nu på plats. Där uppe har jag mina smutspenslar nu. Mitt liv är kaos för att vi är i flyttkaoset, alltså. Men alltså, I love it. Jag tänkte inte göra något mer på ögonen i den här videon, utan vi ska hoppa över till ansiktet. Men jag vill verkligen att ni ska se de här Duochrome. Ni kommer se hela videon, men alltså, de är så himla fina. Älskar paletten, jag är så glad. Jag har ju... hur många Pat McGrath har jag? Jag tror att det är min tredje. Och I'm very excited. Pat McGrath säljer ju på Sephora numera. Jag kommer länka dem här nere. Det som finns att köpa givetvis. Men bara så, jag önskar att jag kunde hårda kartongen. Men det tar så jävla mycket plats. Men så himla fina. Nu så tar jag på ett par fransar. Och sen så går vi vidare till ansiktet. Och gömmer det här solskyddet. Så, nu har jag tagit på lite frans. Och min nya favorit typ av frans som jag älskar använda, det är... Det är inget nytt, men mina gamla favoriter Nova, de har jag börjat klippa på hälften. Så att de bara är på halva ögat, och jag älskar det till en lite mjukare look. Så, that's a really good tip, om man bara vill ha lite attention on the outer part. Älskar ögonskuggan, jag tycker att den är så himla fin. Men låt oss nu fortsätta, vi har så mycket kvar att leka med, och det här ska bli så roligt. Först och främst ska vi använda Charlotte Tilbury's nya Under Eye och Face Cheat for Intense Color Correction. Och jag är ett stort fan av färgkorrigering, eller color correction. Och alltså det här, hörni. Det här är alltså Charlotte Tilbury's egna variant. Jag tror att majoriteten utav internet håller med om att Becca brukade göra den bästa under eye correctorn. Den har jag också haft i mitt makeup artist kit i flera år. Jag tycker att den är jättebra. Och den här har fått så fina recensioner på internet. Jag valde ett fair. Och när ni väljer en color korrigerande, liksom en färgkorrigerande skugga, eller beroende på om ni använder puder eller krämform, så är det jätteviktigt att ni inte tänker så jättemycket på eran hudtyp, utan istället, det är därför jag inte gillar att de har döpt den till pale eller fair, utan ni ska titta på era till exempel mörka ringar. Vad är det för färg på det som ni vill slå ut, och ta motsatt färg på färghjulet. Så om du har en, om ni bara googlar ett färghjul, om det är den här färgen som ni vill ta bort, då ska ni använda den här, för då kommer de tillsammans och slå ut varandra och helt enkelt korrigeras bort. Det är så färgkorrigering funkar, på ett väldigt simpelt grej. Det är därför som till exempel röd rodnad tas bort med grönt, men kanske inte alla typer av grönt och så. Så det är väldigt komplex grej, men jag tror att den här kommer fungera jättebra på mig. Jag swatchade de här lite i butik och kände lite på dem, men inte mer än så. Det här är en helt ny pensel för mig ifrån Flair, som jag gillar formen på, som jag tror kan funka bra till en färgkorrigering. Den heter 210 Detailed Concealer Brush. Och jag tror att den här kan funka bra, den är lite snedskuren. Nyckeln med color correcting är också att den ska använda väldigt, väldigt lite. Den är väldigt krämig den här, vilket jag ser bra ut på. Men här är det viktigt då att man bara ska ta color korrigeringen där man faktiskt vill färga. Alltså det finns ingen anledning att dra den ute som vanlig concealer över resten av ansiktet. Eller alltså där det inte behöver korrigeras. I mitt fall, nu har jag ju lagt ögonskugga. Säg att jag hade gjort, men jag har inte så jättemycket ögonskugga ju. Säg att jag hade gjort det här när jag inte hade ögonskugga än. Då hade jag dragit upp det hela vägen upp här där jag är som allra mörkast. Ser ni skillnaden på de här två ögonen nu? Jag tar den här lilla svampen. Och... om ni undrar varför det låter lite utifrån, så har jag fönstret öppet där. För det är stekande sol, om jag ska vara ärlig så hade jag hellre varit ute
i solen nu, min hund också, men han ligger och solar i soffan. Den här var så mjuk. Helt fantastisk. Jag tror kanske, jag hoppas i alla fall, jag har inte jättemörka ringar under ögonen, men jag gillar ändå att färgkorrigera. Jag hoppas att ni ser skillnad på sidorna, för att det är en otroligt stor skillnad på sidorna. Speciellt i verkligheten skulle jag säga, och fördelen med en korrigerande produkt som gör det den ska, det är att den typ inte ska synas på huden. Alltså en korrigering skulle du kunna ha utan annat smink över. Med andra ord, du ska inte bli helt grön till exempel på dina rodnader, för då måste du ju ändå täcka det gröna. Här är tanken att du ska kunna använda mindre produkt utav till exempel din concealer och därför få ett bättre underöga. Gud! Så en korrigeringsprodukt precis under ögonen är ju egentligen huvudsakligen för att du ska kunna använda mindre concealer, så att det ser mindre kakigt ut och lägger sig mindre fina linjer och så. Det jag kan säga direkt är att jag ser typ inte den här på min hud. Jag håller bara på att flytta lite här. Den är väldigt, väldigt lätt, väldigt, väldigt tunn. Det här tror jag kommer bli en dunderfavorit. Har vi äntligen hittat the perfect färgkorrigering igen? För att jag vet att vi är så många som har saknat. Jag behöver inte stänga den, jag ska väl göra det andra ögat. Jag vet bara att det är inte bara jag i världen som har saknat Beckas under eye. Och som ni ser, den här är liksom knappt, den är rosatonad eller laxfärgad, men knappt. Och det är helt enkelt för att den ska inte synas på min hud, utan du ska ta ett så tunt lager att ni skulle kunna gå ut utan den. Och sen flexa givetvis ut den i min hud så att den inte får en skarp kant. Den här svampen var helt fantastisk. Jag kan säga att den här blåa ser jag fram emot med min foundation sen, för att den ser så himla mjuk och skön ut. Riktigt bra betyg från Charlotte Tilbury. Och som sagt, superlite produkt av korrigering oavsett vad ni gör. Ni behöver inte hela ansiktet fullt. Slå bort så mycket av den färgen ni vill slå ut, och sen lägger ni annan bas över om ni har mer att täcka. Det är huvudsakligen för att minska mängden produkt på ansiktet, även om du lägger till ett steg till. Älskar också lille svampen, ska jag säga. Den här är helt fantastisk. Jag gillar typ att den är lite, lite platt också, så att den verkligen kommer åt. I really like this. Wow. Och penseln ifrån Flair är inte heller dum, hörni. Den gick jättebra ihop med den här kollekorrigeringen. Jag köpte ju då Boing, alltså från Benefit, deras Bright On Concealer. Det är deras nya lite tunnare under eye concealer, för mycket för att ljusa upp och skulptera ansiktet. Jag köpte den i färgen Nectarine. Den tyckte jag så bra ut i butik. Men när jag kom hem ifrån England efter att jag spelade in Howlen där, så fick jag faktiskt ett paket ifrån Benefit med de nya två concealerna. Och den fick jag i färgen Litche och Melon. Så jag måste se vilken färg som det är. Sen fick jag också två stycken av original. Det här är deras full coverage concealer. Det finns video på den här när den här släpptes på kanalen. Jag har pratat om det massa gånger efter det. Jag tycker att det här är en jättetrevlig concealer. Så det var kul att få en påfyllning. Det här är 1 och 2. Och jag ville bara visa att det är väldigt stor skillnad på de här. Men jag tror ändå, jag skulle säga att det är, nu ska vi se här, jag kan inte riktigt svara på vad, i vilken ordning de här skulle ligga i deras liksom färgval, men då tror jag att det är Litchi är lite ljusare och rosatonad, och sen har jag Nectarine och sen är det Melon, och jag tror fortfarande på Nectarine, så jag tänker börja där. Det var ju ändå den jag spenderade mina pengar på och den jag valde ut i butik. Och den här, men gud, jag ska inte lägga den här nu, eller ska jag det? Det ska jag inte, gud. Nu blev jag så distraherad av alla concealer-grejer. Vi ska inte testa den här riktigt än. Jag ska lägga foundation först. Jag bara, men vad ska jag täcka här? Jag har ingen, oh, det går bra nu, hörni. Det är lite stressigt i livet. Men foundationen som vi ska använda är ju NARS nya foundation. Jag återkommer till Benefits concealer alldeles, alldeles snart. Men det här är ju NARS nya Light Reflecting Foundation. Och I'm excited. Alltså den här har gått så jävla viralt på TikTok framförallt, men på andra sociala medier också givetvis. Och den har precis kommit till Sverige. Jag valde den här i Light 2 Mont Blanc. Jag tror att den här färgen kommer vara bra. Den ser lite mörk ut, eller lite ljus nu tror jag, för att jag har den här lite mörkare solskyddet på mig. Men
I really believe in this. Jag lägger alltid färgkorrigeringar förresten, som den längst ner i huden, för att jag vill inte lägga en överfoundation och så, för hela grejen är ju att man ska minska produkten man behöver i ansiktet, och då kan vi inte lägga färgkorrigeringen sist, då vet du inte hur mycket av de andra produkterna så du ska ha. Men den här har fått ett fantastiskt fint betyg, överallt egentligen. Det står att hon på Nars-disken som jag köpte den här på, inne på Fenwick i London, hon sa det, skaka ordentligt och använd fingrarna. Och jag är ju inte en finger kind of girl. Det är lite så här, det går lite emot hela makeup-artist-grejen med hygienregler att använda fingrar. Och de har liksom lärt bort det, så att jag använder aldrig fingrar. Det står i alla fall att det är medium buildable coverage, natural finish, breathable all day wear. Och jag tycker att NARS har en av de absolut bästa formulärerna för all day wear. Så det är verkligen perfekt för alla er som ska gifta er och så. Jag får väldigt mycket ofta frågor. Där är lite såklart beroende på jag kör här nu medan jag pratar, beroende på vilken finish och så ni vill ha. Men både Sheer Glow och Natural Radiant är ju svinfina. Okej, jag tror att den här färgen är perfekt. Som sagt, den ser lite ljus ut för att jag har det här med lite mörkare solskyddet. Men som sagt, alltså det står verkligen ordagrant att de rekommenderar att använda fingrarna. Så det är vad jag tänker göra. Okej, jävlar vad fin. Jag trodde att den skulle vara ännu lättare i teckningen. Även om det står en medium finish, så trodde jag nog att det inte skulle vara det. Utan jag trodde att det skulle vara väldigt lätt. Oj, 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 vad fint. Ganska mycket, det är också en av grejerna varför jag inte älskar det när det kommer till foundation med händerna, det är att händerna suger åt sig otroligt mycket. Jag brukar prata om det när jag lägger solskydd och sånt också. Att okej, du ska ha två fingrar, alltså längder, för att få ditt solskyddsskydd. Men händerna suger in så himla mycket, så det är liksom inte riktigt korrekt. Och det blir så också. Åh jävlar vad fin. Okej, har vi en ny NARS favorit. Alltså NARS gör foundation så jävla fint. Jag ska lägga, jag har en lite äldre video, den är nog ett år nu eller så, där jag testar alla NARS foundation i en och samma video. Jag har en sån hel spellista. Jag tänkte att jag skulle dra igång med den igen när vi har flyttat. Men jag har alltså i en och samma video så recenserar jag alla NARS foundation med wear test. Och den är riktigt bra om ni är sugna på, om ni inte vet vilken ni vill ha. Men alltså jävlar, ser ni eller? Fattar, det här är bara med fingrarna. Jag har ganska mycket här på nu, jag drar av det lite grann på svampen tror jag innan jag kör med svampen. Och nu kör jag bara, det här är egentligen för att få bort överflöd som inte mina händer tar upp. Och få bara den här sista airbrush, men jävelens! Färgen är för övrigt absolutely perfect. Jag skulle säga att det är lite mörkt överlag. För att, alltså det ser lite mörkare ut än vad det är, bara för att jag har den här solskyddet i botten, men alltså wow. Ser ni den här finishen eller? Och jag som bara ska packa flyttlådor idag, när man är så här snygg. Okej, trots att min hud är lite dålig just nu, och med dålig menar inte jag typ, vad ska man säga, att den har massa finnar eller du vet så, det är inte det, utan den är torr, jag är lite irriterad, skötte den inte jättebra när vi var i England, jag är lite stressad, du vet, för flytten och så, men jävla min hud har aldrig sett så fin ut, kolla! Skojar du eller? Vi kör lite grann då, eftersom jag var på concealersteget innan, vi kör lite grann utav Nektarin, och jag behöver ingen täckning typ idag. Utan jag vill ha bara lite uppljusande här. Jag kan säga det också, det är mycket du vet så här snack om hur, vart man ska ha, alltså vart man ska ha concealer någonstans. Fuck det, jag har ett ganska brett ansikte, jag vill inte breda ut det ännu mer. Så jag håller min ljushet i mitten av ansiktet. Inte dra ut den för mycket, jag kommer blända ut den lite grann så att det ser jämnt ut. Men det är också det här lite grejen med när folk är så här på TikTok, åh, men du ska lägga concealer här och här ute. Jag bara, ja det kan du göra, men jag som har ett väldigt brett ansikte kommer ju bli ännu bredare. Men gud, den här är också jättefin. Superlätt, se nu fort den där bländade ut. Superlätt, Nectarine är en perfekt färgmatch för mig. Thank you. Vi ska se. Okej, jag tror inte att min bas har varit finare. Alltså jag tror verkligen inte det. Alltså, jag kan ju säga det rakt upp och ner att La Roche-Posay-solskyddet är ju mitt absoluta favoritsolskydd, alltså originalet utan tint. Och tinten la sig fint på min hud, speciellt under makeup.
foundationen är helt jävla fantastisk. Det är helt sjukt, jag bara sitter och tittar på den. Concealern här är från Benefit, speciellt i kombination med den här jävla Charlotte Tilbury ögoncorrectern. Jag kommer ju dö. Jag lämnar reklamlänkar till allt det här nere. Och det här kommer sälja slut, jag bara säger det nu. Det här är helt vansinnigt. Jag har, alltså, jag hoppas att ni ser någonting, men alltså det är helt vansinnigt, den är så fin. Jag vet inte ens när jag hade en så här fin bas senast, och det tänkte jag typ inte var möjligt när mitt, när jag har, min hud inte har känts så himla bra på senaste. Älskar också de här svamparna. Fan, jag köpte så jävla bra saker i England, hörni. Helvete. Får åka till England den här jävla månad. Jag ska bara hoppa lite mellan stegen, för att jag behöver en sax först och främst. Hello, saxen. Jag är så jävla torr om mina läppar. Jag ska bara ta, det här är från Juvia's Place. Det är deras lip balm, The Nubian Glow lip balm. Köpte då på Superdrug. Och jag vill bara ha lite läppbalsam innan vi fortsätter. De här är lite färgade, tror jag. Det här är guava. Men jag måste ha lite, oh. Jag är så jävla torr. Kan det sjunka in lite innan, åh. Oh. Gud vad gott den här luktade. Nu ser det galet ut, det ser ut som att jag har en Idomine-läpp. Färdig foundation, rester på läppen. Men det gör inget, jag fixar ju till det när vi kommer till läppen sen. Men fy fanken, den kändes bra. Mm. Hydrating balm, combining coconut oil, sunflower oil, macadamia, sweet almond. Mm. I love that for us. Okej, tillbaka till basen då. Fantastiskt, fantastiskt fin. Alltså jag känner mig som 1 million bucks i den här basen. Jag har lite mer krämprodukter, tror jag. Nu ska vi se här. Ja, jag har ju både rouge från Huda Beauty och de här köpte jag. Det här är Fast Base Contour Stick. Jag köpte Fair och Light. Jag tänker att jag testar Fair idag. Och så, eller ska jag öppna båda kanske? Vi ska se. Ja, det gör jag. Fuck it. Jag öppnar båda. Jag har ju ändå köpt båda. Jag kunde stå där och välja. Och jag kunde bestämma mig när jag stod och tittade på färgerna. Så jag bara körde på båda. Screw you, bye. Så här ser de alltså ut. Ganska lyxiga ändå, måste jag säga. Då har vi då en contour och en highlight sida. Och det här, de är väldigt lika. Det här är fair och det här är light. Ska vi se här. Jag sätter på de där sidorna igen. Jag tror jag skiter i den idag. Jag vill ha den här sidan främst. Oh, okej, de är väldigt lika. Jag hade kunnat använda vilken som. Light och fair. Nu kör jag fair bara för att. Men jag hade lätt kunnat använda båda. Vi kör lite cream. Nej, okej. Den här syns inte ens på min hud. Då kör vi light då. Oj, inte dra upp den så mycket, då kommer den gå av. Men gud, det här kommer bli den mjukaste och finaste bronzer-kontoren i världshistorien. Jag vet inte riktigt varför de heter contour stick. För en contourfärg är inte så här ljus. Det här är, jag får ju ta ganska mycket om den här ska synas överhuvudtaget. Men gud, den är så ljus. Alltså det är ju bra. För att det är svårt att hitta. Jag tar en Morphe-borste. Det är svårt att hitta riktigt ljusa bronzerprodukter. Men varför är fair och light så himla lika då? Undrar om de är felmarkerade, de var ju fruktansvärt lika. Så himla krämig. Ja, det här är ju verkligen liknar Wet n Wilds stick. Och de är skittorra tycker jag. Alltså de är inte kanske jättedåliga, men skittorra. Och det är inte de här kan jag säga. Färgen är spot on. Alltså det här får jag den mjukaste bronsen i hela livet. Och ja, även om den heter contour stick, jag kallar det bronser alltså. Det står contour highlight, men alltså du kan inte contour med någonting som är så här ljust. Eller jo, ljust är inget, vad heter det? Så här varmt. En contour är ju kall liksom. Med det sagt, that looks fucking awesome. Alltså det ser så jävla fint ut. Alltså de är så jävla ljusa. Jag tror att jag får jobba. Alltså det är ju fett fint. Jag ska se hur det ser ut riktigt ljus sen. Det är lite svårt för mig att avgöra ibland. Ni ser väldigt bra. Ni har en bra färgåtergivning. Men för mig som sitter framför lamporna kan det vara lite svårt att se förrän jag redigerar sen. Huda Beauty släppte i dagarna här nu då alltså nya blushstick. De släpptes i 5 färger. I Sverige så släppte de bara 3. Det är Rebel Red, Perky Peach och Proud Pink. Jag kunde såklart inte hålla mig, så jag köpte alla 3. Och Proud Pink är skimrig,
Det är också peach, den ser också väldigt väldigt bronsig ut. Jag är lite sugen på Rebel Red, men jag tror att pink kommer matcha till det här bäst. Jag vet inte vilken jag ska testa. Jag kommer göra, tänkte jag, en... om ni vill se hur alla ser ut, gud, de ser lite billiga ut. Det här är väldigt inte Huda Beauty tycker jag. Jag hade förväntat mig någonting typ som deras stick foundation typ. Men jag tänker, jag kör här. Inte superpigmenterad, vilket jag gillar. Men gud vad fin färg. Ta svampen igen och bländar ut. Lägg av, vad fin. Inte Huda Beauty, eller förpackningarna tycker jag inte är väldigt Huda Beauty. Jag tror att jag tar lite till, men jag tar direkt på svampen. Förpackningen är inte väldigt Huda Beauty. Men kolla här, vet ni. Shit. Jag ska definitivt... gud! Jag ska definitivt snurra ihop en liten reel där vi kan jämföra färgerna lite mer. Men herregud. Den här är så fin. Fan, Huda Beauty kan fan inte göra något fel alltså. De har släppt så jävla mycket bra produkter de sista åren. De är on fire. Och om den här sitter fint hela dagen, oh, då har vi en vinnare hörni. Superfint också med skimret. Den har, den ser väldigt skimrig ut i själva, på jävla kulan här. Men jag lägger lite på snoken också, det är ju inne. Men på ansiktet så ser det faktiskt bara dewy ut. Första intrycket på första färgen, 10 av 10. Alltså 10 utav 10. Jag har inga complaints överhuvudtaget. Snälla, jag ser så jävla snygg ut idag. Nu måste jag nästan hitta på någonting idag. Kan inte bara gå och sminka av med det här sen liksom. Nu har jag inga mer krämprodukter. Alltså det här var en av de sakerna som jag sa när vi var iväg. Jag bara, innan jag åkte till England, så jag bara, jag ska köpa det. Alltså det finns ingen snack om saken. Det här är alltså Huda Beautys nya Cherry Blossom Cake Powder. Och det här är alltså deras Easy Bake Loose Setting Baking och setting powder, men i en väldigt, väldigt uppljusande färg. Och jag vet inte varför jag knackar, såklart har den lilla silet på sig. Jag älskar ju Huda Beautys. Och gud, den luktar också blommor. Did not see that one coming, fast jag är inte så chockad egentligen. Jag ska se om jag har en bra... Jag tar en liten pensel, den här är också från Flair. Det är Buffing Concealing Brush, det gör ingenting. Jag ser till att få in det i puffen. Jag brukar använda en puff, alltså en... puderpuff, men de är allihopa smutsiga. Och we don't have... Ooh! Den här var ju till puder. Ska vi? Jag pausar penseln lite. Jag gillar ju inte att bejka och kommer inte göra det idag heller. Men jag tar lite grann här. Nu ska vi se. Nu blir det verkligen ett hårtest. Först så vänder jag på svampen där jag inte har någon produkt. Och se till att ingenting ligger. Om du har saker som ligger i dina... små fina linjer, då kommer det bara att bli värre när du applicerar puder. Åh jävlar vad fint. Det doftar ganska starkt, jag tar lite till. Ganska starkt utav puder. Eller blommor, förlåt. Pudret luktar ganska starkt utav blommor. Så om du inte gillar det, då kommer du inte att gilla detta. Sen så slår jag alltid bort allting som inte sitter fast i huden. Åh jävla vad fint. Shit, jag har nått liksom. Det här är bingoparaden liksom. Slå bort. Tar puder på din. Alltså den här svampen är också helt fantastisk. Jag brukar inte gilla svamp till puder. Men den här är så fin. My god, okej. Känns jättebra. Det känns precis som Huda Beautys vanliga puder. Men i en jättefin färg på mig. Jag som är så himla ljus, det blir svinfint verkligen. I really love that for us. Alltså, I really do. Wow. Ifrån Pat McGrath också, så köpte jag en highlighter. Och den här highlighten var då exklusivt för Selfridges. Och den är guldig. My lord. Den är guldig. Och den är så jävla fin. Kolla här nu på insidan. Alltså, den är så fin. Och jag tror att den kommer passa så himla bra med, ska vi se här, liten pencil perhaps. Jag tror att den kommer passa så himla fint ihop med den här blushen och ögonskuggan. Jag kör en hiccup, ja, spotlight. Oj, oj, oj. Oj, den var lite kallare än vad jag tyckte att den såg ut. Kolla vad fin. Okej, alltså mina kinder just nu. Jag älskar ju att lägga, jag vet att inte alla tycker om det, men jag älskar att lägga så när jag ler
så är det som två liksom kristallkulor mitt på mitt ansikte, så här. Två julkulor. Vad kallar man det då? De är runda och söta, men jag gillar det. Men jävlar vilken härlighet. Sluta lägga på mer, Margareta. Just a little bit. Asså jävlar. Det är inte min första Pat McGrath highlighter och det är inte heller min sista. Alltid över med svampen, ni känner mig vid det här laget. Det är liksom olagligt att inte gå över med svamp. Men alltså kolla min bas, det är helt jävla sjukt. Vad har jag gjort hörni? Det här är vansinnigt, alltså jag är så snygg då. Jag vet inte om jag bara är på bra humör eller om jag verkligen är så här snygg. Oavsett så är det 10 utav 10 alltså. Jag har en liten läppgunka här. Och nu har jag ju läppbalsamet på, det ska vi ta bort. Det här är ett nytt läppstift från L'Oreal som jag inte har sett i Sverige, de kanske kommer. Den heter i alla fall Intense Volume Matte och jag köpte i färgen 602. Den ska vi applicera, men först så måste jag ta bort det här läppbalsamet som för övrigt känns så himla bra. Mina läppar känns redan superåterfuktande, mycket bra. Superfin, ganska kall nude. Jag hoppas att den här funkar bra tillsammans med ögonsminkningen och så. Såg ni hur den där gled på? Oj. Så himla krämig för att vara ett matt läppstift, eller? Superfin färg som verkligen matchade den här sminkningen väldigt bra. Det var inte alls vad jag trodde att den skulle vara. För i förpackningen så ser den mycket mer, i alla fall tycker jag, mycket mer brun ut. Eller gjorde i alla fall då. Men den är jättefin den här sminkningen. Så I'm not mad about it. Och den var väldigt, väldigt krämig. Gled på väldigt fint. Men den är fortfarande matt. Vilket jag ändå gillar fett mycket alltså. I love it. Jag springer och gör klart det sista. Och sen så wrappar vi upp. Okej, vad jag skulle säga var, alltså jag känner mig så himla fin och det är så kul när det blir så här lyckat. Alltså jag spenderade så mycket pengar i London, kanske mycket mycket mer än vad jag borde ha gjort. Men jag blir extra glad när det blir bra content. Den stora stjärnan i den här tycker jag är NARS nya foundation. Men det är så mycket som är bra, alltså det är helt galet. Det här kan vara en av mina mest lyckade och genuint, alltså saker som jag blir glad över på länge. Alltså om någonsin, alltså det här är så fint. Alltså den här, jag kan säga det nu, sitter den här fint hela dagen, vilket jag hoppas att den gör, då kommer det här bli min absolut nya favoritfoundation, för den är så jävla fin. Jag ser så mycket fram emot att se hur den kommer sitta på mig under dagen. Tack för att ni kikar på den här videon, glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Alla frågor och åsikter, lämna gärna en kommentar här nere så blir jag jätteglad. Tack för att du kikar, hejdå.